lyxbussarna var bara de små fönsterna på taket. Detta är de stora fönsterna. Så den här är ännu häftigare. Nu är det så här att vi har forskat lite grann i den här bussen. Och detta är den enda som finns kvar i världen. Jag älskar ju när de kör ljudtest också när man ska spela samtidigt, in. Ja, så här bongotrummor, så här afrikansk dans. Vi hinner bara börja prata så kommer de börja igen. Det är så det funkar. Ja. Ja, men vi är i Ronneby här. Jag väntar bara på... Han trumnissen. Så tappar han pinnen. Ja. God morgon. God morgon. Hur är läget? Ja, men det är alldeles utmärkt. Du, vad har du läderhosen någonstans? Ja, de är faktiskt hemma, men det har ju varit, vi fick sånt gensvar. Vi har fått sån uppskattning på våra läderhosen och lite bara vader. Så det var ett fantastiskt inslag tydligen. Det har spritt sig. Och Johans träskor var inte att leka med alltså. Nej, de... Jag tror han gräver ner dem i grunden igen. Han pep och han klagar, vet du. Så att, det gjorde ont, så. Jag älskar musik. Ja, men det här nu... Ja, det är inte... Ja. Nu har de officiellt startat. Nu, ja, de repar nog lite grann, men det, vi är på gång, känner jag. Ja. Mindre roligt för mig att kunna klippa i det här. Men ja, det, jag förstår det, men... Ja. Var är vi någonstans? Ja, men Douglas, vi är i Ronneby. Här har jag varit och jobbat de, tror jag, sista 10 åren nästan. Helgen efter midsommar. Och det är en nostalgia utställning då. Ja, jag tycker det är fantastiskt. Det är som bredd på bilarna, det är liksom allt från Saab 2-takt till Ferrari och Måsvinge Mersa och det är traktorer och det är flygplan och det är ångbåtar och vet inte allt. Det är förbaskat kul är det. Vi har lite utställning här, lite med produkter och så har vi lite av våra ambassadörer här, så vi har faktiskt en Opel i våra monter. Så Fredrik är här med sin Ascona. Du har inte med dig din egen bil då? Nej, den står och vilar hos Järnis. Och den ska ställas ut på Vallåkra senare i augusti. Då ska jag gå runt och titta lite grann. Ska vi se om jag hittar något roligt. Så kanske jag svänger förbi er under dagen, vet du. Ja, men gör det. Du är så välkommen. Gå omkring och njut. Så njut av vädret och njut av allt att titta på. Här står du och putsar. Ja. Min gamla Citroën, en BX19 TRI från 88. Jag har ägt den ett kort tag nu, såg den på Marketplace, åkte tåg ner till Kristianstad, hämtade en äldre man som var Citroën-fantast. Ungefär en timme innan cruisingen började igår kväll blev den klar med ett kamremsbyte och en rejäl service och lite däck och lite grejer, så det var ett äventyr igår kväll, men det gick bra. Jag har ju kört Citroën i nästan 20 år, haft i stort sett de flesta modeller då med hydraulik. Framförallt en XM som jag hade länge och körde långt med flera långa Europaresor. Och det är något visst med den franska charmen. Man kommer inte ifrån det. Man gungar skönt fram och ja, de har lite personlighet. Och detta är ju en kombi också, så den är ju rätt så lite udda. Och sen är den automatväxlad. Och den har ju den klassiska Citroën-linjerna. Den är rolig att köra. Den känns modern för sin ålder. Den hänger med bra i trafiken och den... ja... Den är, trots sin ålder så känns den väldigt modern. Ja, det har varit ett äventyr. Den ska få hänga med ett bra tag i familjen är det tänkt. Visste du att designen togs fram för Volvo en gång? Jajamensan, Volvo Tundra tror jag den skulle heta. Den här är ju lite nyare så den har ju inte alla de här badrumsvågarna och allt det här som... ja, den missade Volvo lite. Har du varit här förut? Jag har varit här en gång innan. Då var jag inte med inne på utställningen men då hade jag en DAF 66 Marathon. Den gången. En härlig bil. Ja, ja. Det är också en personlighet. Vad har du för rolig bil här? Jag har en Honda S800 Coupé från 1968. Det är första gången jag ser en sån här bil. Ja, det är nog det är för tillfället den enda som är i trafik i Sverige. Det är Hondas, en av deras första. Och den har en 800 kubiksmotor, fyrcylindrig. 4 förgasare, dubbla överliggande kamaxlar, 70 hästar vid 8 500 varv. 7-8 000 är normal standard för när man vill iväg lite grann. Ja, man försökte ju att konkurrera med Spitfire och Spitfire GT
och även i miniformat av en Jaguar E-Types bakdel. Men MG Midget var väl egentligen den stora vad man försökte att slå sig in på. Har den alltid varit röd? Nej, den började sitt liv silvergrå. Sen lackades den efter ett eller två år och då den blev krockad i fram till mörkblå. Och den mörkblå var någon experimentlack som bar sig illa åt så att jag lackade om den röd vid någon gång i mitten av 80-talet. Och hur kommer du över den här? Jag köpte den av min kompis som var 1,98 lång och gav upp efter 9 månader. Så att jag har haft den här sedan 1971. Det är ganska gott den platsen då. Ja, du ser ju det. Det... Får du plats med benen också? Ja. Ännu bättre på passagerarsidan. Den är ju jätteliten. Ja, den är 3,35 lång. Men förhållandevis rymlig trots allt. Du kan sitta och du sitter lågt ner. Du kan ha benen utsträckta och du har ett litet bagageutrymme också i den. Det är bra storlek på bagaget ändå. Ja. Vi hade den här, när den var Stockholmsbaserad, då åkte vi ner med den här på semester hit och övernattade på vägen och fick med packningen. Och så klagar de ju ofta på hög bakstam och det kan man väl säga att den har. Du hade ett roligt ekipage. Ja, det är lite udda. Det finns bara ett av i världen av båda exen. Vad är det för bil? Bilen är handknackad av en plåtslagare i Ökeljunga, så den är helt handgjord. Jag köpte en sån, men sen har jag dog bytt motor och drivlinje igen. Så idag ser det ut som en originalmotor, förgasarmotor Volvo. Men allting du ser under huven är bara fake. Förgasare och fördelare och bränslepump har ingen funktion alls. Det är en direktinsprutad turboladdad fyrbränslemaskin på bensin, etanol, biogas och vätgas. 350 hästar med vatten med etanolinsprut upp på toppen. 2,1 liter. Och där under ligger ju täckkåporna, under där ligger ju fuel railen och spridarna. Jag kan öppna denna sidan också. Det är den hemliga sidan, jag brukar inte öppna den. Men det är bara för det är du. Där kommer ju turborören. Här har du gasspridarna, gasregulatorn. Det är vatten med etanolinsprutet. Varför har du satt in en sån motor? Vi har byggt en hel del sådana här miljömotorer och biogas är det bästa trimningsbränslet. Så att då vill man gärna ha lite gas under huven. Ja. Men du har en rolig husvagn. Ja, fick jag idén när jag var på Soliden på slottet där och satt och ställde ut, satt i brassestolen bredvid min bil och då ställde de en husvagn framför oss och vi såg ingenting och då tänkte jag nej, nästa gång ska jag också ha en husvagn för jag ska kunna sitta på taket. Sen var min hjärna igång och sen började jag leta husvagn som skulle lämpa sig för projektet. Så den står färdig i fjol då, så den har ju då inbyggd utetrass, elektrisk med fjärrkontroll. Den har automatisk inredning då som kan bädda om sig från bord och bänkar till sängar. Den har automatiska stödben, motorkontrollerad som kör ner sig själv och balanserar sig med drönarteknik. Den har även en datastyrd barbecuegrill som då matar kol och spån själv i 6 timmar och sen får ett sms när köttet är uppe i temp då. Det är värsta Kalle Anka-husvagnen här ju. Jag har hört den några gånger, den jämförelsen. Bra utsikt. Det här var ju kanon. Jag förstår varför du byggde den här. Det är fantastiskt ju. Hur lång tid tar den här husvagnen att bygga då? Närmare 2000 timmar. För den köpte han för 500 spänn som jackkoja då. Så att det är helt nytt. Det är bara plåtarna på utsidan och fönsterna kvar original. Så att det tog en stund. Jag ser att du har en hypermodern dator där uppe också. Ja, det är en gammal Teleguide, Sveriges svar på internet. Varade i 3 år ungefär. Alla bilhandlare med självaktning hade en sån. För man kunde ställa på av bilen det första stället du kunde beställa mat. Första stället du kunde beställa biljetter. Och givetvis, eftersom man sitter i denna husvagn så ska den funka. Så han är faktiskt konverterad till GSM och fungera. Och sen har jag då lagt till nu... Som tillhör camping, en minicykel från 60-talet, en gammal delbar elit. Men givetvis, den är ju inte heller som man tror, utan i packväskorna döljer sig ju då elmotor och eldrift. Detta är inte en cykelpump, utan det är ett gashandtag faktiskt till motor.
Hejsan, jag heter Thomas och kommer från Malmö. Och det är så att jag är ju gammal Volkswagen-människa sedan min ungdom, eftersom jag en gång i tiden jobbade på Volkswagen och reparerade sådana bilar. Och så när jag blev lite äldre så tänkte jag att jag saknar, jag hade ju rätt mycket specialverktyg, och saknade lite gamla bilar, folkvagnar. Och då började jag köpa på mig lite grann igen. Men en dag så kom det en kille som heter Patrik Bjurhovd och knackade på min dörr på jobbet och sa: Thomas, jag har en present till dig för du fyller år. Så sa jag: nej, jag fyller inte år nu. Det gör man så länge man lever hela tiden varje år, sa han. Så nu har jag en bil på släpvagnen här ute till dig. Så kom han med den här militärbussen till mig och sa: Thomas, varsågod, håll till godo. Sen vände han sig till min fru och så sa han: du, det är bara som man tror, jag äger bilen. Han ska få lov att ta hand om den. Och det var smart av honom, för egentligen vill jag inte äga den heller. Men det är så att Patrik, som nu kom med bilen till mig, han kom för 20 år sedan och sa: ta hand om bilen. Och det har jag gjort i de här 20 åren. Och det är rätt kul, för nu vet jag historien på bilen. Det är nämligen så att den här bilen beställdes av svenska försvaret 1953 av Volkswagenverk i Tyskland. Den är specialtillverkad med lite högre tak och panoramarutor och soltak och lite av varje. Den var beställd som en flygspaningsbuss och stationerades på F10 i Hässleholm. Där var den hela sitt liv, men de glömde bort den här bussen. Så den stod i hangaren hela tiden och användes inte. Så när det en gång blev tid för utmönstring av bussarna så lämnades denna till Löddeköpinge till överskottslagret där och blev till salu. Sen hamnade den som skyltobjekt på Bilcentrum i Göteborg som var återförsäljare för Volkswagen skåpbilar och lastbilar. Och där stod den i många år. Och min kompis Patrik, som hade agenturen för Westfalia inredning på den tiden, han åkte runt och sålde in Westfalia inredningar till ombyggnad av folkvagnsbussar. Och så såg han denna bussen, så sa han: jag vill gärna köpa den. Den är inte till salu. Ja, men jag är 20 000, sa Patrik. Ja, men den är inte till salu. Nej, okej då, sa han. Sen dröjde det rätt många år. Så ringde den här gubben igen och sa: nu går jag i pension. Och min son har övertagit firman. Och han sa till mig: vi kör såna här gamla bilar till skroten. För vi tjänar ju pengar på nya bilar, vi säljer nya bilar. Så vi vill inte ha gammalt skrot. Då tänkte jag, ringer Patrik. Så ringde jag till Patrik och sa: du, kommer du ihåg militärbussen du ville köpa? Ja, det kommer jag väl ihåg, sa Patrik. Men du vet ju hur det är med bilar, du som är i bilbranschen. De sjunker ju i värde. Så när jag kör 20 000 så får du väl 10 idag, sa Patrik. Ja, du skojar, sa gubben. Ja, det gör jag, sa Patrik. Så han gav 20 för den. Och så kom han ner med den till mig. Nu är det så här att vi har forskat lite grann i den bussen. Och detta är den enda som finns kvar i världen. Oj, den är väldigt unik. Och den hade gått 2000 mil när han hämtade ner den till mig. Och sen har vi inte renoverat någonting. Utan nu har vi kört med bussen, så nu har det gått 4000 mil. Så nu är den inkörd. Och den kommer inte att renoveras. Den ska vara som den är. Lyxbussarna var bara de små förunsterna på taket. Detta är de stora försterna. Så den här är ännu häftigare. Det har blivit vår klubbbuss nu. Jag är med i Svenska Volkswagen-veteranerna som vi bildade för 30 år sedan. Och det har blivit vår klubbbuss. Så vi använder den på klubbträffar. Och det är ett litet dragplåster. Och så kan man sitta i bussen om det är dåligt väder också. Så att vi trivs med bussen. Och det var det hela om historien om den här gamla militärbussen. Men det här var en rolig traktor. Vad är det här för någonting? Det är en tandemtraktor byggd på två Grolle. Som jag och pappa har byggt ihop själva. Jag ville ha en tandem i Söret. Vi provar att bygga. Nu står vi här med något som är körbart. Jag tyckte det var en kul grej. Jag sett det på bilder och filmer och tyckte att det kunde vara kul att ha en sån där. Det är inte något som alla har. Det är alltid roligt med lite leksaker.
Vad använder du den till då? Det är ju framförallt en leksak, men jag har varit ute och plöjt lite med någon gång och kört med lite harv och lite sådär, men bara som för att det är kul att träffas några stycken och plöjer upp någon åker en höst eller något sånt där. Funkar jättebra. Den är ju råstark, så att en liten tvåskärig var inga problem, så vi får försöka bygga ihop någonting lite större, för det är, dragkraften finns till mer. Den var färdig förra sommaren, så att jag fick väl här, köpte väl de första traktorerna för 3 år sedan eller någonting sånt där, så att det tog ungefär 2 år i byggtid. Jag har ju varit lite funderande för att få allting till att fungera, styrning, växling, det skulle hålla alltihop och lite hur man skulle få dit saker och ting, så att det har varit mycket att fundera. Har ju ingen ram på de här original, utan allting är ju byggt, framvagnen sitter i oljetråget och allting sitter byggt runt motorn. Så vi fick bygga egen ram då vid den bakre så att vi skulle få någonting att fästa i. Växlingen har vi ju på det viset, så då har vi ju fått bygga ett länkage med den bakre så att vajrarna bara kunde gå rakt fram till den främre för att sen kunna få den till att röra sig där fram. Och det lyckades vi faktiskt riktigt bra med, så det är bra känsla i att det är ingen större skillnad mot originalspaken som man har mellan benen framme. Så sitter ett gashandtag där så att jag kan reglera gasen på den. Jag har ju inga varvräknare någonstans utan det får en gå på känsla. Styrningen, det är 2 kolvar som pappa har byggt. Sitter på mitten, enkelverkande bara, så att det så sitter en servopump på andra sidan på ett extra remhjul. Och det är kopplat ner till en ventil som jag reglerar med ratten, så det går bara stag ner från ratten. Så att det är lite som att köra med en spakstyrning, utan du väljer bara till vilken sida som oljan ska gå, mer eller mindre. Så det blir lite ryckigt, lite knyckigt när man kör, men det funkar alldeles utmärkt. Tanken var ju någon lite snällare där du liksom får följa mer runt med ratten, men det finns inte plats för en sån ventil här, så att det fick bli den här lösningen istället. Så vid transportläge, om man säger att jag ska flytta den på vägen, så är det ju bara den bakre som är igång. Ska jag använda den så knuffar jag igång den främre, för jag har ingen stadsmotor på den, utan det är ungefär som att boxera igång skiten då. Den vanligaste frågan som man får när man kommer ut med den här, det är varför. Och brukar ju svara för att det var kul. Men än så länge har det bara varit positiva reaktioner. Folk tycker det är en kul grej och får ett leende på läpparna liksom och undrar varför man börjar med något sånt här. Och lite sådär. Så det har bara varit roligt att komma runt och visa upp den här än så länge. Det här är ett självbyggt ekipage. Och det är det heter också när man bygger bil själv, att det är självbyggd bil. Så först är bilen byggd och sen så är det byggt en husvagn till bilen. Jag byggde mitt egna hjul, så jag byggde även en del av verktygen samtidigt som jag började bygga bilen då 2011. Så nej, titta på YouTube, titta på videos, kolla hur andra gör. Nu, det är ju fantastiskt nu för tiden, på YouTube kan man ju få hur mycket som helst hjälp och tips om hur man ska bära sig åt. Och sen måste man väl ha lite liksom i händerna, känsla för hur plåten, vad som händer med den, men ja, det tycker jag bara är kul, så att det var en kul resa. Bilen började jag bygga 2011 och sen registrerade jag den 2019 och då började jag bygga husvagnen som är registrerad 21, så den tog ju inte riktigt lika lång tid då. Det är en engelsman som har gjort det som någon kallar för ett ladder chassis, alltså ett platt rörramschassis som jag köpte, för jag är inte ingenjör. Så det har jag köpt från England och då har han även fixat med hjulupphängningar fram och bak. Så det är MG-delar fram och så är det en eskortaxel bak. Så det är väldigt vanligt på det sättet. Det är en Triumph 6a. Visste att jag ville ha en rak 6a, för jag tycker att de låter trevligt och går ju ofta bra. Och då visste jag att Triumph på slutet av 60-70-talet hade en rak 6a i sina bilar. Så samtidigt som jag köpte chassit och hjulupphängningarna så bad jag den mannen Dvornik, engelsk-polsk. Jag sa, kan du ordna en motor åt mig samtidigt? Och han sa, ja visst, det är inga problem här. Jag letar fram en motor. Så den kom liksom samtidigt då. Och hur fick du den här idén då? Ja, det ena var att jag har byggt en byggsatsbil innan. Annars hade jag aldrig byggt någonting. Men jag ville lära mig att kröka plåt. Och då tänkte jag, då ska jag bygga en bil som liksom tilltalar mig då. Design och fantasimässigt. Och då tittade jag på 30-talet och på deras, bland de där första så att säga, strömlinjeformade bilarna.
Och så tänkte jag, det finns en Aston Martin från 38 som ser ut nästan som den här. Så det var inspirationskälla. Den ser ju nästan ut som en båt när man tittar över fram. Ja, och det kan ju kanske förbluffa lite. Men tittar man på bilar från 20-talet, då är alla vindrutor och raka. Och sen där på 30-talet så börjar det hända att man börjar luta dem, men inte på alla bilar. Så då tänkte jag, då ska jag göra min vindruta också ganska rak. Lite tidstypiskt. Det är ju en blandning. Inspirationen för bilen är ju från England. Och i England är också fortfarande det ställe där jag tycker att många gånger enda stället jag kan hitta såna här saker, för de bygger bilar. Och behöver man få tag i instrument eller knappar eller pedaler eller vad du vill. Så jag har tyckt att det är jättesvårt både i Sverige och nu med EU skulle det vara enklare i Tyskland, men jag tycker det är svårt att hitta. Men England har ett par tre firmor som har allt sånt här. Så de delarna har ju alla köpt nya då. Vipströmbrytare, vad du vill, allt finns liksom. Och så får man göra instrumentpanelen själv då och stoppa in dem. Jag älskar ju träklossen där nere. Ja, men liksom, vad fan ska man göra när man märker jag är ju en liten man. Och så får man de här pedalerna och de är väl okej, men de är så jävla långa. Jag funderade till och med beroende på vad jag skulle komma och stå och sådär. Ja, men om husvagnen riskerar att rulla bort, då kan jag ju ta den träklossen och lägga under hjulen så inte sticker iväg för mig. Men det behövdes inte. Så stolar och inredning är byggt av mig. Så det är trä, plywoodskivor, skumgummi och vinyl. Och jag tycker det är kul med även att alltså, gå till symaskinen någon gång och liksom sy ihop det. Allting som är att tillverka och sådär är bara roligt. Så att, det satte jag ihop. Hur är det att köra då? Lite gammalmodig. Det största bromsen eller hindret är utväxlingen. Jag har byggt om diffen för att få liksom så bra jag kan där. Men när jag är uppe i 70, då börjar det närma sig 3000 i varv och då bullrar det så mycket. Så där någonstans går gränsen för vad jag står ut med. Men annars är det ju 100 hästar på motorn så att den orkar ju bra och drar ju bra. Så. Men ja, 70-75, sen liksom får det vara bra. Och vad är husvagnen för någonting då? Ja, det är också sin lilla historia där historien går i cirklar. Amerikanskt från 30-40-talet så byggde de små husvagnar som de kallade för teardrops. De hade små bilar, de hade inte så mycket pengar. Så konceptet med de här teardrop-husvagnarna var ju då som sagt att man går aldrig in i dem. Utan man har sovavdelningen som man kliver in i från sidorna då med dörrarna. Och så har man en köksavdelning här bak. Och den öppnar man bara luckan bak för att komma åt dem. Så det är själva konceptet. Bilen heter Wooster. Ja. Husvagnen heter Jeeves. Ja. Betyder det någonting för dig? Nej. Nej. På 1900-talet var en av Englands mest populära författare, hette P.G. Wodehouse. Och han skrev om en ung ädling, Bertie Wooster, som hade mer pengar än han hade förstånd. Men han hade tack och lov en klok betjänt som hette Jeeves. Så bilen är Wooster och husvagnen är Jeeves. För jag är så förtjust i P.G. Wodehouse. Hör du vilken fin bil du har? Ja, tackar. Vad är det här för någonting? Från grunden en BMW 2570 som jag har byggt om. 1989 började jag bygga på den och visa den första gången 93. Och hur kommer det sig att du valde just det här? Jag fick inte bilen såld och tänkte jag gör vi något roligt av den istället. Jag har alltid tyckt om att hålla på med bilar, skruva mekaniska och ja, plocka lite. Man har plåtrenoverat gamla bilar innan så att trial and error. Vad är det du har gjort med den egentligen då? Ja, jag har kortat karossen, sanktionerat den, byggt om den från fyrdörrars till tvådörrars och cabbat den. Bytt motor till en Buick 215 och sen en Jagga axel XJ6 och sen ombyggd Commodore framvagn har jag igen. Det är väl grunden där. Jag har väl 12 olika bilmärken i den. Så. Lite modifieringar? Ja, lite. Så den fick bli amatörbyggd till slut tyckte de. Men alltså, hur många bilar har du byggt? Det här är första bilen jag bygger. Så den här kommer att gå all in? Alltså. Okay. Ja, man har alltid varit bilintresserad och gått på sådana utställningar. När jag bodde uppe i Stockholm på 70-talet. Och det då var det väldigt mycket konstiga ombyggningar. Det då spannade man lite på det. De gamla barndomsminnena så tänkte jag måste göra något roligt jag med. Prova man experimenterar och på den vägen blev det. Flippfront? Ja, det var ju poppis då. Så allting byggt i plåt. Så att, ska man lyfta av den får man vara två man minst. För den är tung.
Inredningen då? Det har min fru sytt helt och hållet. Så det är ett helt hemmabygge kan man säga då. Och även treinslaget har jag byggt själv. Dörrarna var nog svårast att få till med gångjärnen och vinklarna och få dem att kunna stängas rätt så att säga. Det gick ett par dörrar till skroten och hämta nya innan jag fick ihop det. Vilken härlig träff. Vill du besöka den själv så är det alltid helgen efter midsommar. Platsen är Ronneby. Vi syns nästa torsdag. Hej på er!